Okej, ska vi titta på det nästa? Frågan här igen är vilka av graferna visar en proportionalitet? Ska vi titta på A där då? A, som jag har sagt innan i en av mina videor då, i är lika med kx hela tiden när det är proportionellt. Och den ska vara rät linje, inte såna här som C visar. Så den är inte proportionell. Så om vi ska titta på, då är det bara A och D som är proportionellt. Proportionella. Okej, B anger proportionalitetskonstanten. Och det här M är lika med. Har vi fel nu? K är lika med för A. Så har vi proportionellt konstanten är ju 2. Det är vårt K. För D så har vi K är lika med. För 2 har vi 40. Så har vi 40 genom 2. Så har vi 20.